Hej! I den här serien av videor går vi igenom sessionen som heter Front-end Libraries på FreeCodeCamp. Titta gärna igenom en introduktionsvideo om till serien då, innan du tittar på den här videon om du inte har gjort det. För en liten introduktion om vad det är vi gör här och varför vi gör det så här. Idag handlar det om det sista projektet, eller den sista uppgiften i den här sessionen, som är att bygga en Pomodoro-klocka. Ja, jag kommer bygga mitt projekt i React. Det gör du som du vill. Men det blir liksom lite naturligt att bygga en React eftersom det är det vi har lärt oss om i sessionen. Så att jag kommer bygga i React med vanlig HTML och CSS förstås. Inte så mycket HTML, men lite grann så här. Och så JSX också förstås. Men om du vill så är du alltså fri att använda typ Angular eller Vue eller till och med jQuery om du känner för det. Det rekommenderas att du inte använder banerad JavaScript. Det går att bygga med det också förstås. Det går jättebra eftersom Angular, Vue och React och så här är uppbyggt på det. Så att det är klart det går. Men poängen med det här projektet är att du ska använda ett bibliotek. Och därför så är det bra om du använder just det. För att det här ska gå smidigt så kommer vi använda något som heter Create React App. Och det är det vi använder de andra projekten också. Det är alltså ett litet sätt att bootstrappa ett React-projekt. Och få upp ett lite snabbt utan att behöva tänka på alla node-modules man ska ha med. Och hur det ska vara uppbyggt och så här. Man bara får det med sig. Plus en massa annat som man inte alls behöver. Så det är bra. Men det verktyget kommer från Facebooks egna utvecklare. Och det är ett smidigt sätt att komma igång med. Sätt som man faktiskt använder i industrin också, så det är inte någonting som bara är för nybörjare. Vi skulle ju kunna gå omvägen och skapa ett eget React-projekt från grunden, men det skulle ta jättelång tid och det finns ingen poäng med det. Egentligen. Det kan dock vara en bra idé att gå igenom Pomodoro-klocka innan vi kör igång med projektet, för att jag tror inte att det är helt självklart. Det är lite förklarat i själva uppgiften till på pre-klockan faktiskt, men en Pomodoro-klocka, det är ett koncept egentligen som handlar om att man arbetar fokuserat en viss tid och sen tar en kort paus. Och sen jobbar man fokuserat en tid och tar en paus. Och jobbar fokuserat en tid och tar en paus. Och då menar man inte att man jobbar en timme fokuserat, utan man jobbar 20, 25, 30 minuter och tar en paus. På 5 eller max 10 minuter. Så att du är igång fortfarande och jobbar. Men du jobbar inte fokuserat i 4 timmar i sträck. För människan klarar inte det egentligen. Det är lite det konceptet går ut på. Att en människa inte riktigt klarar att jobba fokuserat i 8 timmar per dag. Det går liksom inte att göra egentligen. Utan man brukar säga det. Att man kan jobba 4 timmar fokuserat per dag. Och Pomodoro-tekniken går ut på att du ska få så mycket ut av de 4 timmarna som möjligt. Så att om du kan göra 8 pomodoros per dag där du jobbar 25 minuter per gång liksom, då kommer du få väldigt mycket gjort. Det är det som hela konceptet går ut på. Och 8 pomodoros är väldigt, väldigt jobbigt att göra. Det kräver en del infasning för att man ska komma in i det så. Ja, och ett exempel på en Pomodoro-klocka, det kan man hitta på någonting som heter tomatotimer.com. Jag har faktiskt en bok märkt, så att jag kan gå in på den så här. Ungefär så här ska vår app se ut. Vi behöver ta instruktioner och så här, men jag ska kunna ha den där. Det här är liksom, ja, min timer. Jag ska ha en paus, eller en kort eller lång paus. De här kan jag faktiskt, på den här sidan kan jag ställa in det här i settings, men det här är liksom, det här är min arbetsklocka och det här är min pausklocka. Och när den här rinner ut, då kommer den gå över till den där och vice versa. Så det är egentligen det vi kommer göra. Jag sitter på en Windows-maskin och kommer använda Git Bash. Men sitter du på Linux eller Mac kan du förstås använda den inbyggda terminalen som finns. Det funkar inte riktigt lika bra på Windows. Men vi kan börja med att navigera oss till den mapp där vi vill att projektet ska ligga, och det har jag gjort. Jag har en liten mapp som heter React Project, och där inne skriver jag bara in ett kommando som heter npx
Create React App och Pomodoro Clock. Jag ska säga det att för att den här ska funka, för att du ska kunna köra det här kommandot, så måste du ha Node installerat på datorn. Om du inte har det så kan du inte köra det här kommandot. Och då behöver du gå och installera Node först. Och hur du gör det, det får du se själv. men det här kommer ta en stund. Och därför kommer jag klippa lite videon så att ni kommer tillbaka när det här är klart. Så slipper vi sitta och vänta på att den här ska tugga klart på egen hand. Yes, då är vi igång igen. Och då kan vi, som det står här, dra en liten CD Pomodoro Clock. Och bara köra en npm start. Så kommer det här projektet öppnas upp i browsern. Och just nu så ligger det inte så mycket här. Det är ju bara det som är bootstrappat. Vi vill egentligen inte ha så mycket heller egentligen. Så, precis som i föregående projekt. Så vi börjar med att öppna upp rest folder här. Ja, här har vi alltså vårt projekt. Och som i föregående video har vi en massa skit här egentligen som vi inte behöver ha. Men just nu så ser appen ut, ja den vill inte ladda. Jag vet, den laddar men det tar ett tag. Så vi går tillbaka hit och så pyssar vi med det vi behöver pyssla med. Vi kan ta bort lite saker här. Vi behöver inte ha den här manifest JSON. För vi ska inte bygga en progressiv webbapp här. Vi behöver inte ha loggorna heller, så vi tar bort de tre. Puff. Och vi behöver inte ha de här som heter app heller egentligen. Vi behöver ingen testfil. Vi behöver inte skriva en test själva här. Vi behöver inte ha en setup testfil heller då, eftersom vi inte har en testare. Vi behöver inte ha en service worker. Vi behöver inte ha en logga. Så vi kan ta bort dem också. Vi behöver rensa upp lite HTML-filen. Det är lite saker här nu som refereras till som inte finns. Så vi kan ta allting som ligger här emellan och bara ta bort det. Oops. Så tar vi bort det. Vi kan ta bort om den här och till. Vad händer? Så, till Pomodoro Clock. Eftersom det är det vi ska bygga. Vi kan också ta bort den där lilla delen. Men istället för det här så kan vi skriva script source sådär. Och så kan vi hämta testfilen som vanligt. Bara lägga in den också. Sådär. Vi behöver nog, nu ska vi se här. Är det mer som inte behöver med? Nej, det kan se ut sådär. Sen har vi dock också den här lilla index.js-filen. Som också har referenser till en service worker som vi inte behöver ha överhuvudtaget. Den där kan vi ta bort och vi har ingenting som heter app. Det kommer vi till. Just nu så säger den här dock att det inte finns en app. Och det gör det inte, så det stämmer rätt bra. Då har vi rensat upp lite här. Det är lite färre saker som ligger med. Det är rätt bra. Vi ska skapa lite filer. Precis som i föregående projekt så vill vi vara lite strukturerade i alla fall. Kanske inte så strukturerade som vi borde vara. Men i source-foldern kan vi skapa en folder som heter components. Och i den så vill vi ha fyra filer som heter footer, header, app och clock. Så just det här var det här jag ska ha kvar app för jag har inte använt det här. Vi vill ha app. Vi vill ha header. Vi vill ha en footer. Egentligen så spelar det inte så stor roll för det här men vi har det ändå. Det är ganska naturligt att ha det. Så vi har en som heter clock. I HTML-filen ska vi lägga till, där har vi lagt till den här, ska vi börja så här innan vi går bort. Den här importerar vi nu från source. Nej, det är inte. Det är source. Vi kan göra så här. Så och components är det vi importerar från. Och app. Så har vi den här klar. I HTML-filen här så har vi lagt in en testfil. Men vi ska också lägga in en annan fil. Och det är en CDN till FontAwesome. Så att vi kan använda lite FontAwesome-symboler i projektet. Så vi skapar en till sån här script-tag här. Och, nej det är inte alls det. Sorry.
Det är ju inte en script tag, det är en link tag. Så vi lägger den här uppe. Så. Så kan man använda lite symboler därifrån. Det är bra. Det kan vara användbart. Och sen kan vi börja skriva in footen och headen lite snabbt. För att det är inte så mycket kod. Vi behöver inte ha så mycket där egentligen. Så vi tar och importerar React från React förstås. Och sen kör vi helt enkelt export default function och så returnerar vi en header. Och i den så skriver vi bara Pomodoro. För det är allt som behövs i den headern. Och egentligen samma sak i footern mer eller mindre. Så att i footern så importerar vi React från React. Och den kör vi också en export default function. Nu trycker jag på mycket knappar samtidigt. Och så returnerar vi någonting annat. Och här kan vi faktiskt skriva lite så här. For project instructions. Nej, vänta, nu ska vi skriva så här först för oss. For project instructions. Please visit. Och här kan vi faktiskt ta bara länken till det här. Som är den där. Så. Och så skriver vi typ freecodecamp.org. Så kommer man till projektet här. Ja, det får räcka som footer. Det är liksom inte riktigt headen och footer som det här projektet går ut på. Utan det är mer det som kommer sen.